du slår upp Late Bloomer i en uppslagsbok så är det vi. Och vi har blivit mer och mer seriösa utan att bli pretentiösa ju längre åren har gått. Någonstans så ser vi väl oss som 4 vise män och en vis kvinna nu någonstans som har levt ett ganska vanliga svennebananliv men har väl lite att säga liksom. Som ett gäng fräscha Ulf Lundens. Välkommen till våran replokal. Tyvärr har vi aldrig använt den här bardisken och haft fest, men vi kan ha det. Alltid repa och sen hem. Jag skulle vilja att det var lite mer att man stannade kvar och drack öl någon gång och sådär. Nej, det är... Kolla! En hel säck! Det var massa skit. För de här herrarna förstår inte att man tar ut sitt skräp när man har haft det. Vi är ju som en liten familj. Vi har ju gjort allting tillsammans. Åsberg får ungar och vi är med och supportar i det. Och Jalle köper ett hus och vi är med och han delar med sig. Och man får tycka och tänka. Och det känns som att vi 5 är ändå, vi är familjen. Det står så, fordonet får inte användas. Va? Nu? Nej, det är körförbud. Och körförbud igen? Ja, det skulle ju ha varit inne sista juni. Det är en påminnelse. Jag orkar inte. Om man ska gå in på ett bankkontor liksom, och bara betala bara pang rakt in på deras konto, då måste det registreras på deras konto på en gång. Ja, men det kommer in idag då? Ja. Om jag betalar nu liksom? Ja, jag tror... Nej, måndag kommer in ser jag nu här. Ja, det är så. Ja. Då går det inte att bara så här. Nej, det är olika banker liksom. Jaha, så om vi är på SEB går det? Det vet jag inte. Det kanske går. Ja, vad ska vi göra då? Jag vet inte. Tack. Det får inte så jävla mycket pengar hela tiden, så vi bara pendla mellan bankerna. Det enda vi kan göra är att göra en betalning. Vi kan ju inte påskynda den, att säga. Vi kör in den här då, så får vi... Men kan jag betala med mitt handelsbankkort här då? Den där räkningen? Nej, då måste ni gå in på Handelsbanken då. Så vi kan inte betala här med ett vanligt visakort? Nej, vi har ju inga betalningar på det viset. Då blir det ingen fortare ändå här då? Nej. Nej, okej. Ja. Hej. Jag hatar jävla byråkrati, jag blir tokig. Klantiga människor som mig är liksom inte byggda för den här världen, jag blir vansinnig. Kontantfria, inga pengar på banken och inte ens ett jävla visakort på en bank. Låsa kapitalet! Nu åker vi genom Årjäng snart, alldeles före Norge. Jämt när vi åker genom Årjäng så brukar en kille som heter Birger stå och vinka eller visa över vägen. Hoppas han är ute idag. Ja, det är han! Där står han och vinkar. Hej Birger! Ja, då står vi då här då. På fel håll på en enkelriktad gata på Söder. Fint att spela musik. Då får man liksom åka och se saker. Eller det blir fränare att spela Romaiden. Då får man åka och se lite ännu fler resmål i världen. Men inte så jävla illa att få åka och se en hamnstad i Norge heller. Ja, det här var ju vackert. Och att vi har jävligt roligt ihop liksom. Det funkar rent personmässigt. Det är inte bara kul att spela utan det ska även vara roligt att åka 40 mil buss hem på bakfyllan ifrån Tylösand. Ja, det blir inte roligare än så här. Nej men, bra stämning. Bra feeling. Ja, men nu ska jag berätta här om Heavy. Heavy skulle gå till baren och köpa en öl. Och då har vi fått såna här ölbiljetter. Och då sa jag åt Heavy, om du ändå ska stå i barkön kan du köpa en öl åt mig, sa jag och gav han min ölbiljett.
Nej men, det är bättre om jag betalar. För att då kan du bara skylda mig en öl. Och då tänkte jag i mitt stilla sinne att det kanske var så att nästa gång så står jag i kön. Att det var det som var det jobbiga. Men det hade ju uppenbarligen inte med det att göra. För att om han betalar med den här eller med sina pengar, det vet jag inte. Så lägger han till, det vore så jävla härligt om du går skyldig med en öl. Det går Heavy igång på, att folk är skyldiga han en öl. Han skulle vara MC-kille egentligen, Heavy, sådär, så han skulle kunna driva in grejer. Är det med en öl här? Vi ska köra en låt om dig, vet du det? En låt om dig. Din missanpassade jävla punkjävel. Alltså det här med backstage är ju alltid olika, men som vi har pratat om hela sommaren nu, typ, att man saknar just precis som det här. Ett enkelt partytält. Det ska vara så här olika färger på sofforna. De är liksom urskittna, jättemjuka, och sen är det liksom enkla snacks på bordet på en gräsmatta liksom någonstans. Det här är typ det bästa. Det här tröttnar jag aldrig på. Det behövs verkligen inget mer. Det är så jävla trevligt. Jag är den tristaste i bandet. Det är inte jättekul att intervjua mig. Du tror att du är mer trist än vad du är. Det är ni som säger att jag är så tråkig hela tiden. Det är därför som jag säger att jag är tråkig. Ja, vi har sagt att du är trist i 15 år. Jag är tråkig. Och bara sur. Jag skiter egentligen i vilket. Jag tänker ha kul för att jag är ganska rolig egentligen. Och så är jag snäll. Vi har 8 år av borgerlig politik och det har satt sina spår. Det håller på att gå åt helvete. Och jag tycker att ni ska passa jävligt noga, för snart är ni där om inte ni röstar in en vänsterregering fort som fan. Här kommer röda fanor! Försöker ta mig, försöker vara mig, men jag ska gärna utan skita i det som vi har så jävla kort speltid idag. Nu ska vi börja lite tidigare, men nu ska vi försöka snacka med Kristet-pojkarna och se om vi kan börja lite normaltid ändå. Oj. Har du pratat med Kristet här? Jag blir stressig idag. Det är så 8 minuter tills vi egentligen ska börja. Jag är inte övertygad att Kristet utseende nu att börja senare. Men är det här då? Hej! Det är bra. Jag skulle fråga en fråga. Ja. Men för grejen, det står ju att vi ska börja 10. Ja, okej. Och det är så jävla tråkigt att spela bara 30. Vi skulle vilja spela 40. Ja. Är ni från Stockholm? Att spela med Boomtown Rats, det är inte direkt det fetaste jag har gjort om jag säger så. Kanske låter kaxigt, men så är det. Ja, nu är vi på Nöjesfabriken. Nu är det en jävla massa amerikaner eller engelsmän eller vad de är på scen. Och mycket konstiga förstärkare. Det blir nog bra bara det kommer folk. Ja, här sitter vi då med de gamla punkare från Karlstad. Det är en rolig sak med att vara ute och spela. Ibland kan man ju träffa roliga människor som spelar i andra band. Nu är just de här inte så jätteroliga, men vi har träffat dem i alla fall. Det är för fan skaka igång det här jävla stället på boken. Ute krigar vintern åt våren. Ute smäller snart från varje tak. Men inne här finns någonting en verkar bry sig om. Nej, inne här finns
Klockan är 22:39 och vi ska sluta senast 22:40. Det är inte så jävla rock att hålla tiden heller, men i och för sig. Vad fan var det där? Det var det roligaste på 10 år. Ja, det var jävligt roligt. Jag kommer inte ihåg när jag haft så roligt på Nej, det var så kul och det lät så bra. Jävlar i helvete vad vi spelar. Det är faktiskt Brandström som spelar, så julen lossnar. Ja, det var drygt men jävligt roligt. Gratis slash. Tänk om man fick det här på Leksands sommaren när man var 10. Ja, nu har vi spelat på Debaser Medis. Och Japan summerade det som att det var som en innebandyträning. En rolig innebandyträning. Förutom att det var någon sån där jävla bud som har sett för mycket på zombieserier som bet med armen under spelningen. Egentligen är det här nästan inte värt det. Och egentligen ska man ju njuta lite mer. Alltså, nu är det så här, in fort, upp med grejerna, ställ bredvid kristet utseende strummor. Spela 21:53, var klara 22:40. Gå av scen fort som fan, packa upp grejerna på en gata i Stockholm. Åk hem, era jävlar. Nej, men man får ju... Ja, man får ju liksom göra det också. Jag har gjort värsta roliga grejen. Inne här i logen, bakom en fåtölj, jag ska visa snart, så finns det någon kille i något band här som har med sig egna öl. Han var lite såhär, får man ha egna öl i logen? Och sådär hade han frågat någon av oss och vi har ingen aning. Och så går han in här då och då och hämtar sin hemliga gömma bakom fåtöljen. Men kom, ska jag visa vad jag har gjort. Här låg förut hans öl, men nu ligger det här bara en skattkarta. Här har jag gjort, för här är vi nu och här är skatten. Så nästa gång han kommer och ska hämta öl så hittar han inga öl, men en skattkarta. Skatten! Yes! Men fan, det var mer än det här. Ja, man har hört dem live liksom. Det är alltid något. Så är det tjej bakom det här. Det här är då Micke på Sound Pollution som... Sound Pollution är jävla trevliga killar tycker jag. Och Micke är den som jag har kontakt med. Trevligast. Man kan säga så här. Att Mimikry är det enda bandet som ringer upp mig och säger nu är jag tid att ringa för nu sitter jag och skiter. Det är det enda artisten jag jobbar med som har ringt upp och sagt det till mig och det känns ju jävligt bra. Då vet man om man har dem. Jag säger inte vem det var men... Jag känner mig lite träffad. Men...
Mimikry är ungefär världens bästa band. Jag är så himla tacksam för allting de har gjort. De har räddat personligen livet på mig själv och det är jag så tacksam för. Tack så himla mycket. För alla som inte fattar vad det där är, det är lite otydligt, men det är alltså min autograf. Som jag skrev var då? I Södertälje på Pretzel Town. När jag skrev den så sa jag tatuerar in det där imorgon. Och jävlar vad nervös jag blir. Jag trodde inte på det. Men han har tatuerat in min autograf på foten. Kanske bra som pissa. Men så här svettig kan man inte vara. Vänta, jag måste känna även. Jag får inte vänta. Du har ju pissat på den på riktigt. Jag måste ut det. Eller hör inte? Jo! Ja men det är ju ganska bra ändå tror jag. Idag åker vi hem och ser på Melodifestivalen. Åsberg är jättesjuk idag. Drack för mycket pucko igår. Brandström har kissat på sig. Och Ebby ligger i sitt rum, kungen, och sover och vägrar gå upp. Resten av oss är på väg att leta efter bussen. Och på något vis så blir man ju 17 år igen så fort man kliver innanför dörren på den där röda skeva vännen liksom. Och humorn blir pubertal och jag och Åsberg kan slå varandra på armarna bäst 17 vi vill och tycka att det är sådär fasligt roligt som det var när man var liten och sådär. Så att vi är liksom någonstans mellan 35 och 40 hela gänget nu, men när vi kommer ut på vägarna så då är vi 17 i både sinne och kropp, eller på säga, i alla fall i sinnet. Men sluta känns ju sjukt onödigt. Det enda jag är rädd för det är liksom inte ha självinsikten, utan att man står och headbangar och stage-divar när man är 62 och är bara patetisk. Någon får väl säga till mig när det är dags att sluta och är det nog många som säger ge upp för fan, rockfarfar, då lägger vi ner. Men fram till dess så kör vi nog på.